den nya inredningen som Isabelle beställt till kontoret har levererats. Just i tid till ett viktigt möte. Isabelle har samarbetat med mammaklädmärket Mom to Mom. Och nu har de kommit till Hollywood för att visa kollektionen som Isabelle designat. Nej, om du bara trycker. Men vadå trycker? Men det går väl bra. Kan du bara pusha, hjälpa till att pusha lite för den är tung? Så ja, bra Susanne, bra. Det började med att jag satte mig ner och tänkte ut vad saknade jag när jag var gravid. Så jag tänkte så här, okej, nu ska jag göra detta och då ska jag bara försöka göra snygga kläder i min stil som så att du faktiskt inte behöver typ kläder som en råtta. Men alltså någon måste skjuta in mattan. Nej, men om vi ställer bara den på så här. Gud vad svårt. Dra fram den lite så. Idag ska jag få se de kläderna jag har designat för dem för första gången. De sitter och väntar där ute så att... Kan inte du visa in dem till konferensrummet? Vill du göra det? Jag säger att jag kommer. Fett nervös för att jag är rädd att de inte alls har fattat min grej. Hej! Är du Smelin? Jag är Smelin. Hej, hej! Tänk om typ, jag inte gillar någonting. Tänk om de har uppfattat allting helt fel. Hej! Välkomna till mig. Tack så mycket. Det är första gången. Jag bara... Susanne är min assistent. Jag var lite nervös inför mötet för att vi har ju inte sett innan. Vi har bara pratat på telefon och haft en kontakt på e-post. Och just att hon skulle se också hela kollektionen nu. Detta är ju kjolen. Ja. Och jag tycker den är sådär bara... Jag hade ju haft den vilken som helst. Ja. Finns det tjockare exakt samma material? Alltså jag märkte ju på henne att hon blev nervös och jag kan förstå det för att hade jag varit i hennes situation så hade jag också varit nervös. Man gör någonting men man vet ju inte reaktioner och det är inte så himla kul att bara den här tycker jag är fin. Och jag tror att i slutändan förstod hon mig också. Det här är inte det riktigt det jag tänkt faktiskt. Det här är mer byxa. Alltså bara en aning tunnare liksom. Kanske inte det här materialet. Nej, det här är lite... men det är inte det. Nej, jag pratar inte om att det ska inte vara tunnare. Det ska vara tjockare. Jag vet exakt vad jag vill ha. Och de kan ändra det och då kommer det bli bra. Ska jag bara vara tyst? Okej. Då är inte jag en riktig designer. Då gör inte jag det bästa jag kan. Det är typ som att bara för att jag blir gravid så ska jag se ut som en gammal kärring. Mm. Den var för silke. Ja, nej det är inte alls. Nej. Jag kan säga med en gång att... högre, för annars kommer folk inte vilja ha det. Nu ser de ut för mycket som byxor, jag vill att de ska vara lite mer jeans. Så i nuläget tror jag inte att vi kan fota dem. Jag vill inte ha dragskor. Inte dragskor, nej. Nej, jag var lite nervös i fotograferingen om man ska vara helt ärlig. Det kommer lite. Men sen är det ju lite så här, om du tänker typ så här grekisk gudinna typ så här. Ja. Du vet här, det får inte vara kritvitt, men nu, det ska vara lite så här antikt vitt. Ja. Hon dissade lite och det hade vi nästan räknat med. Så jag skrattade lite innan jag kom hit för jag tänkte att det kan ju bli att hon hade dissat allt och det gjorde hon ju inte. Jag är lite nervös nu för nu kommer kimonon. Vi har gjort exakt, tro mig, vi har slitit i håret för att få detta så rätt som möjligt. Det bästa plagget för mig var kimonon. För det första gillar jag inte att det går liksom... återigen det här. Men sen hur den var sydd var inte det jag ville ha. Knappen sitter för långt upp. Mm. Och jag vill ha mer tyg. Ja, men om jag utgår bara från liksom, min vision så är kimonon mitt absoluta triumfkort. Ni får gärna stanna kvar och packa ihop. Men jag vill visa dig vårt kontor så att ni vet vart du ska komma imorgon. Ja, ni kan lämna grejerna här. Du ska se jävligt snygg ut när du är gravid. Och det är mitt mål. Och jag kände att de inte hade förstått det. Men med de åsikterna och det jag sa. När det väl har ändrats så kommer det bli helt fab. Okej, men ni hittar en väg ut och packar ihop. Jättebra. Ses vi imorgon. Hejdå.